Hej och välkomna allihopa tillbaka till min kanal. Hoppas ni gillade min förra video. Idag ska vi göra en otrolig Eggs Benedict. Kom och kolla. Så vi börjar med att tillaga baconen. Lägg ut baconen på en plåt. Använd bakplåtspapper i botten. Jag använder sillepapp. Bättre för miljön. Baka i ugnen ungefär 20 minuter på 220 grader tills de är gyllenbruna och krispiga. Sedan kan vi börja med det pocherade ägget. Börja med att koka upp vatten. Sen kan vi lägga lite ättika. Sen kör vi lite salt. Sen knäck ägget ner i en skål. Rör runt i vattnet innan du lägger ner ägget. Sen kör vi ner ägget. Om du rör runt i vattnet så kommer det göra som en liten whirlpool så att ägget får en fin form. Sen kan du låta ägget sjuda ungefär 4 minuter. Jag rör på det lite här så att det inte fastnar i botten. Sen tar vi upp det från vattnet och lägger på en papper så att vi får bort allt vatten. Nu ska jag visa hur man delar en English muffin på rätta sätt. Börja med att ta en gaffel och stick hål runt hela muffsen. Sen när du har gjort det så kommer du kunna dela den jättelätt och då får du alla de här nooks and cranny. Rostar vi den i en torr panna. Ska se ut så här ungefär. Sen kan vi börja med hollandesen. Börja med att smälta ungefär 200 gram smör. Du vill att det ska vara helt smält, ungefär så här. Sen kör vi en äggula. Och en halv citron, bara citronjuicen dock. En nypa salt. Och sen vispar vi ihop det. Vispar ihop det så att det blir lite fluffigt bara. Sen sätter vi det över ett vattenbad och så vispar vi det tills det börjar tjockna. Då ska vi vilja att det ska se ut så här ungefär. Sedan häll i smöret en liten mängd i taget, bara små duttar. Gör så med allt smör. Om den blir lite för tjock under tiden så går det med lite kallt vatten. Smaka av så du känner att saltet och allt är bra. Jag smakar upp det med lite tabasco. Sen kör vi upplägget. Börjar med muffinsen, sen går jag på med ägget. Sen lite bacon. Hollandaisen. Jag gillar att toppa med lite svartpeppar. Och sen går jag på med lite gräslök. Och sådär, det där är min Eggs Benedict. Sådär, du har gjort min Eggs Benedict. Det är lättare än vad man tror. Om du vill se mer av mig, klicka subscribe där nere. Glöm inte att gilla. Lämna en kommentar om ni gillade vad ni såg. Så ses vi i nästa video.